Hej, jag heter Tessan och jag jobbar här på ridskolan på måndagar. Jag är mer eller mindre uppvuxen här i stallet och har gjort allt från att tävla debutant på B-pony till att jobba extra på helgerna i ungdomsåren. Jag fick också den stora möjligheten att tävla upp till medelsvå B på den fantastiska läromästaren Springfield Supreme som var ridskolehäst här på ridskolan. Det var ganska häftigt att få göra det. Inte så många andra ridskolehästar i det startfältet. Efter studenten så pluggade jag pedagogik i Lund och till hippolog på Sveriges lantbruksuniversitet på Flyinge. Och när jag var färdig med det så började jag jobba på Sveriges lantbruksuniversitet med hippologutbildningen. När jag jobbar med hippologutbildningen, och det har jag gjort nu i 13 år drygt, så är det bland annat att jag undervisar blivande ridlärare i pedagogik och ledarskap. Jag har också fått möjligheten att jobba med många fantastiska ridsportsprofiler som finns på riksanläggningarna Flyinge, Strömsholm och Vånga. Just nu däremot så är jag tjänstledig från SLU och jobbar med ett forskningsprojekt vid Gymnastik- och idrottshögskolan. Och det är det forskningsprojektet som jag kommer berätta lite om på ett av de här teoripassen som jag ska ha. Och sen kommer jag också att ha ett pass om utbildningar som man kan gå. För utbildningar är ju det bästa som finns, tycker jag. Det blir kul. Följ med på mina pass. Ja, nu ska jag berätta om mitt forskningsprojekt. Och projektet handlar om barn och ungas möjlighet att göra sin röst hörd i sin idrott. Och nu är vi i ridsporten. Det är ett projekt som är finansierat, det vill säga har fått pengar att genomföras genom stiftelsen Hästforskning. Och en grund för projektet är barnkonventionen. Och då är ju en fråga som man ställer sig, vad är barnkonventionen? Ja, barnkonventionen är något som har funnits i många år och handlar egentligen om grundläggande rättigheter som finns för barn och för att barn ska vara trygga. Och jag tycker att man kan gå in på den här hemsidan och läsa mer. För barnkonventionen består av 54 artiklar, texter med olika liksom, punkter som man ska tänka på när det gäller barn och unga. Barn räknas man som upp till och med 18 år. Så att det gäller ju väldigt många. I de här 54 artiklarna som finns i barnkonventionen så finns det 4 stycken som man kallar för grundläggande principer som är lite extra viktiga att ta hänsyn till. Och det är: alla barn har samma rättigheter och lika värde. Barnets bästa ska beaktas vid alla beslut som rör barn. Alla barn har rätt till liv och utveckling. Och alla barn har rätt att uttrycka sin mening och få den respekterad. Och sedan årsskiftet 2020 så är barnkonventionen lagstadgad i Sverige. Och det betyder att den behöver inkluderas i alla beslut och allting som rör barn och unga i vårt samhälle. Och då gäller ju det såklart också inom idrotten och inom ridsporten. Den sista av de 4 grundläggande principerna som jag just nämnde, att göra sin röst hörd, alltså att uttrycka sin mening. Det är det som mitt forskningsprojekt kommer att handla om. Hur barn och unga upplever att de har möjlighet att göra sin röst hörd inom ridsporten. Och det är ju faktiskt så att vi här i stallet och i ridhuset har en fantastisk idrottsmiljö kring hästarna. Och en social samvaro som vi har bara när vi sköter och gosar. Och där handlar det ju mycket om att känna att man är delaktig. Och hur känner man sig delaktig? Att definiera och förstå vad delaktighet är, det kan betyda väldigt många olika saker för olika personer. För någon kanske det är att ridläraren ställer en fråga under ridlektionen. För en annan kanske det är att vara skötare på en häst. För en tredje kanske det handlar om att engagera sig i klubbens aktiviteter och vara med i ungdomssektionen.
Och för någon så kanske det handlar om att bara vara delaktig i sin ridklubb, komma till sin ridlektion. Och alla tycker och tänker olika kring att vara delaktig. Man måste ju inte vara jättedelaktig, men det ska ändå finnas en känsla av att man får och tillåts att vara delaktig och kan uttrycka sig och göra sin röst hörd i frågor som rör en själv och sitt idrottande. Och det är det som jag ska försöka undersöka i det här forskningsprojektet. Att vara delaktig är ju någonting som vi som vuxna och personal behöver se till att det finns en möjlighet att känna sig delaktig, oavsett hur man vill känna sig delaktig. Och att man kan göra sin röst hörd i frågor som rör en själv. Och det är ju faktiskt så att vi i stallet har fantastiska miljöer i samvaron kring hästen och allt vad det innebär att umgås och ha det bra helt enkelt. Det viktigaste jag vill skicka med er barn och unga, och även till er vuxna såklart, det är ju att se varandra och lyssna på varandra. Och att ni alltid vet vart ni kan vända er om det är så att ni vill bli mer delaktiga eller göra er röst hörd på något annat sätt.